Vi behöver bättre spelregler för bostadsbyggande i Sverige. Det är det vi nu reform för reform arbetar med. Sedan vi tillträdde har ju dock den stora utmaningen varit att pressa tillbaka inflationen. För med hög inflation blir det högre räntor, då blir det dyrare att bygga. Finns det förutsättningar för ett högre bostadsbyggande nu framåt? Jag tror att det kan vara det. Om vi bara blickar tillbaka ett år tillbaka i tiden när vi stod här och hade samma diskussioner, så har förutsättningarna blivit enklare. Samtidigt så ser vi ju alltså tillgången på kapital och riskviljan har ju ökat något. Så det kommer ju vara positivt. Men sen krävs ju andra former av reformer för att investeringsviljan ska finnas även hos fastighetsbolagen och byggföretagen. Vi har haft en tid med väldigt kraftigt fallande bostadsinvesteringar. Ser du då förutsättning för att de ska kunna ta fart igen? Ja, det sker ju nog nästan med automatik med konjunkturen i Sverige. Så funkar ju bostadsmarknaden. Där är det min bedömning att mycket omfattande regleringar bidrar till det på ett inte så önskvärt sätt. Har vi bra fart i vår ekonomi, då får vi väldigt mycket bostadsbyggande i Sverige. Har vi dålig fart i ekonomin, ja, då är det en sektor som väldigt snabbt vänder nedåt. Med lite liksom flexiblare, lite mindre överreglering, så skulle man kunna tänka sig att man får lite jämnare takt i detta. Och det vore bra för Sverige och för svenska företag, svenska jobb, om det blev så.